Hon följer alla memes account på Instagram. Alltså hon är fett nice, Alice. Hej. Alltså det är fett svårt att hitta en sån där tjej. Alltså hon är typ fucking min bästa tjejkompis. Det är typ min första. Det är faktiskt för typ andra gången som en tjej friendzonar mig. Jag friendzonar henne först. Så friendzonar mig tillbaka. Vänta. Alltså jag såg att hon var först. Slide. Hågen full of drugs. Yes! 41 till 100. Klarar du det? Ja, 41 till 100. Ey! Jag får se din stream.